sådana skridskobilder, men får inte låta bli lite läcker så här i medvinden med solen på topp och snön följer med oss, och vi behöver inte ta alls många skär för att ta oss emot denna fantastiska dag. Ja, vi provar tagning två här ifrån Hawaii ute på Sommen. Det här som ni ser där, det är ju faktiskt badbart där, men det var ingen av grabbarna här som nappade på det, utan de ville sitta hellre här och gossa sig och äta korv och i solskenet här. Och det är nog inte fel det, bada kan man göra ändå, men det är i alla fall Sommen idag, och det är vi ute på fika på Hawaii. En lilla ön där med den där konstiga stavningen med, det är en glimrande dag, och som sagt var, vi tackar väl Sommen för än en dag för detta fina vinterlandskap. Och vi hälsar väl som vanligt till de där hemma ifrån TV 444 ute på Hawaii, på Sommen i Östergötland.